Kort till Williams. Kanske till och med två passningar för mycket där. Ja, det var det. Men Oliver får dra in trea. Kort till Williams, attack. Brooke, McCarthy Williams mot Ebba Sjöqvist. Oj, där tar hon sig förbi. Oj. Årets artist. Ja, årets artist. Vi har sett de där skotten. Ja, det är ett bra läge också. Nu har vi 3-3 läge här. Ja, jag är där var i. Det är otroligt viktigt att hon kan få dra i här på slutändelse. Här kommer den här situationen igen. Vi vill bara se poppar. Långt. Ja, fin krok. Oj, fint. På tal om fint. McCarthy Williams. Ja, vilken. Ja. Vilken in. Jag tycker det är himla roligt att han är, har blivit en sopa. McCarthy då. Stannar och skjuter. Det är en duktig boll. Rear boss just nu. Hade jag varit Luleå hade jag sökt. Variant. Brooke McCarthy Williams, en av ligans bästa skyttar. Både från dribbling och... Oj, McCarthy Williams, det är svårt skott. De har också själva mycket bevisat med tanke på den start de har fått. Stil! Ja, ja McCarthy Williams, plockar bollen av Anna Stein. Du har inte alls kommit ut Jonas, så där jätteaggressivt. Fin passning däremot. Ledda Luleå. 11 poäng nu kan Marinkovic. Ja, sen skjuter hon också när de backar av. För de stor mismatch! Williams mot Oliver. Fjärde perioden. Nyss. Ström, McCarthy Williams. Ja. Ska vi säga det? Gosto som förra matchen hade säsongsbästa. Hon hade 36 poäng förra matchen. Får se om hon kan matcha upp det. Sedan av. McCarthy Williams möter ingen utav Sandra Hansson. Men hon lägger i det. Sex spelare för rotering så här. Det kan hålla tredje och för slutet av tredje. Läser kommer det här. Sandra Hansson två första. Då har vi 12-4 här. Gamle Gotlandsspelaren. Oj, vilken... Första 16 till Luleå. Plus en poäng i den här mycket intressanta tidiga semifinalen. McCarthy Williams får den där. Två poäng. Kuppskontrollen också där, trots kontakt. Då säger vi Lidl då. Ja. Men McCarthy Williams, snabbt. Då snor man bollen igen. Och sänker två poäng. Och i ansiktet på Brown. Ja. Williams har Oliver på sig, det är en mismatch. Nu utnyttjar den väl och gör sina 20 poäng.
Westerström. Westerberg. Det där är en... Vanligtvis pratar man ju alltid om... Ja, men Westerberg är ju en erkänt väldigt, väldigt bra försvarsspelare. Det där är svårt, men hon drar in den där. Hon har haft en... Sala ska lösa Luleås press. Turnover dock. Är de ju inte... När de väl har kommit till avslut så har de inte varit de absolut tuffaste avsluten. Ja, det. Men fjärde poängen i matchen. De behöver ju henne. De behöver ju producera. Defensiva, ja. Ja, precis. Mm. Medan Luleå är ett av de bättre offensiva utav den här lagen. Här ser vi en turnover. Det är det här som kommer då matchen i matchen.